Hej, Magnus Karlsson här. Jag har gått på Söderstadion sedan 1976, så det känns såklart ganska vemodigt att flytta från platsen i mitt hjärta. Men nu ska vi in på ny arena, nu ska vi in på nya Söderstadion. Så köp säsongsplåtar nu. För desto fler vi blir på nya stället, desto roligare och bättre blir det. Ha det så bra. Vi ses på nya Söderstadion.